Well, that was a slog. Like someone looted this area first. This does seem unusual for it to drop absolutely nothing. Thank you.
fence. Thank you.
somewhere. Nutrient habit. Oh, quite possibly this could be the robots we're supposed to capture, the ones that didn't fight back. Axelsson, det här är Ulla. Vi var tvungna att flytta från Ulmers vita björk från duettparkeringen som behöver sopas. Och när vi flyttade den så såg jag att det var ett par nycklar, husnycklar tror jag, som låg kvar i förarsätet. Jag tänkte att det kanske var bäst att säga det till dig. Hans extra passerkort verkar inte vara kvar i bilen i alla fall, så att, det har han förhoppningsvis inlåst hemma. Tänkte han någonsin få flytta på bilen eller? Den har stått där i nästan 2 veckor nu. No line of sight on them. Still tracking me.
Something is weird. Not a single one have dropped a single thing. Oh, now, except for the enemies. I'm guessing a safe house is back here. Here to be the case.
Well, that should be the lock to the outside, but it doesn't do a bit of good to put a lock there and not one here. Yes, there is a bit more. Hej Svante, det är Ingrid. Du svarar såklart inte. Men du vet för det här laget att jag inte ger upp så lätt. Kan jag hämta upp dig på vägen till jobbet imorgon bitti? Du borde inte åka själv i ditt tillstånd. Vi behöver prata igenom allt det här igen. Jag kan inte låta dig göra det. Du av alla människor borde förstå att det går emot all vetenskaplig praxis. Det är forskningsetiskt tveksamt och med tanke på dina egna motiv så kan... Jag borde inte prata om det på telefon. Jag ber dig. Bara tänk igenom det här. Car accident. I think this last one's in the study. So never mind.
I must have accidentally placed it there. 5 augusti 1981. Möte med Holmberg idag. Och på hans begäran så var vi hemma hos mig och inte på kontoret. Han avslöjade att FOA har startat ett nytt topphemligt program. Kodnamnet är Redovisningskansli Öst, RÖ. Och det är lämpligt att lokalisera i närheten. Knappast en slump, men han vill inte säga var. De har jobbat med prototyper av obemannade militära maskiner i händelse av biologisk och kemisk krigföring. Och det som hände i Sverdlovsk måste ju ha skrämt upp dem. Han kallade det SM-programmet stridsmaskiner. Och det är där mitt team kommer in i bilden, sa han. Vi ska samarbeta med RÖ och försöka integrera vår neurolänk till en sån här maskin. Så att en skyddad pilot kan kontrollera dem ifrån ett bergrum utan att användas av något gränssnitt. Utan att jag känner mig lite manipulerad. Jag förstod ju såklart att de alltid ville utnyttja vår forskning för militära ändamål, men jag antog allt att det rörde sig om underrättelseinsamling, kontraspionage, inte faktiska vapen. I get the feeling that they actually did do that.
Wonder if this is the command bunker.